Det börjar dra ihop sig. Det är bara 3 dagar kvar nu. För den 17 juni, nu på lördag alltså, så kommer Sweclockers tillsammans med AOC Agon att dra till Dreamhack och smälla upp en riktigt fet monter faktiskt. Oh ja. 135 kvadratmeter med bara godis. Nej, kanske lite godis. Men mycket annat också faktiskt. Nördgodis. Nördgodis kan man säga. Ja, precis. Ja, du, Andreas, har filat väldigt hårt på ett schema här. Ja. Lagt ner mycket tid på det här. Som jag är gammal och senil så måste jag ha det på papper. Ja, precis. Ja. Jag hade aldrig kommit ihåg det här annars heller. Nej, men det händer väldigt mycket i den här måtten. Och vi tänkte att vi skulle gå igenom några av de här sakerna. En av huvudpunkterna är att vi i mitten av den här måtten har byggt upp en verkstad. Den officiella Svekverkstaden. Och dit kan ni komma med datorer som är trasiga. Nej, det kan ni inte. Men ni kan komma med datorer som ni vill uppgradera. Så om ni köper någon komponent på DH och känner så här, ah, fan, jag vet inte riktigt hur man skruvar in ett grafikkort. Kom bort till oss så hjälper vi till att skruva in dem bäst vi kan. Förhoppningsvis går det bra. Mm. Det här borde göra. Ja. Eller om de bara vill installera komponenten med oss. Det är ju trevligt bara. Ja, precis. Vi kan göra en liten en fest av det. Ja, så att säga. Absolut. Själva huvudgrejen med verkstaden här är att det finns verktyg på plats. Ja. Så man behöver inte med sig allt det om man ska köpa en komponent. Man kan komma till oss och installera det själv. Eller vi har med hjälp om det så. Mm. Alla som uppgraderar får även någon liten grej på, inte på köpet, det får jag säga. Men de, nej, precis. De får någonting som snurrar. Mm. Man får någonting som snurrar, ja. Precis. Som kan kyla grejer. Exakt. Mm. Och inte en spinner då alltså. Nej. Inte en fidget spinner. Ingen fidget spinner. Dåligt. Ja, det är lite pinsamt faktiskt. Andra saker som händer vid den här verkstaden är att Thomas Ytterberg, han är inte här just nu, men han kommer vara på Dreamhack på söndagen. Mm. Han ska visa hur man testar HDMI-kablar, vilket inte är så vanligt att man kan göra. Men han har väldigt dyr utrustning för att göra det. Och som många vet så är det svårt att hitta en HDMI-kabel som kan driva 4K med HDR och allting, utan att allting skiter sig. Mm. Det finns ju ingen etablerad garanti att just den här kabeln fungerar. Exakt. Optimalt och ja. Perfekt. Så han kommer vara på plats. Kan ni snacka med Thomas? Han är ju lite av ett orakel när det kommer till bildskärmar och tv-apparater. Så om ni bara vill babbla sånt så kan ni rycka i honom då också. Mm. Annat som händer är att vi har byggt upp en liten scen på plats där. Där vi tänkte köra lite teknikpaneler. Jag och Jakob tänkte snacka lite om processorer och grafikkort bland annat. Under året som har gått. Det har hänt väldigt mycket där. Så det finns mycket att gå igenom. Mm. Och sen tänkte jag och Andreas gå igenom lite om modern spelutveckling. Eftersom Andreas har skrivit en väldigt matig artikel där på sistone. Så han har det färskt i minnet kan man säga. Mm. Lite om hur utvecklingen har varit och hur den ser ut. Och lite sådana exakt. Saker. Mm. Så det blir som två väldigt fokuserade fredagspaneler kan man säga. Ja, exakt. Med väldigt tydliga mål. Mm. Och sen så kommer vi även köra 2 frågestunder på scenen. Där man kan ställa frågor om antingen det vi pratar om under teknikpanelerna men även allt annat intressant teknikrelaterat som man skulle vilja ställa till oss. Ja. Annat som händer, det finns lite tävlingar givetvis tillsammans då med AOC Agon. Det är lite bildskärmar som står på spel. Mm. Det blir 3 stycken tävlingar allt som allt. Den första tävlingen är exklusiv för alla som är på Dreamhack. Det är en frågesport med svekinriktning givetvis. Mm. Så där får ni verkligen vässa hjärnan och tänk tillbaka. Det blir mycket retrofrågor. Så är det någonting ni inte kan får ni gå fram och fråga oss så kanske vi kan ge er en hint. Annars får ni söka runt mycket i forumet för att hitta svar på de här grejerna. Mer som händer är en tävling som både är på Dreamhack och för er svekläsare där hemma. För den kommer vara på svekwebben helt enkelt. Och det blir ju en liten frågegrej där också. Mm. Det får ni se sen. Och sen även en Instagram-tävling. Ja. Där man kan gå in i montern och prata med oss och ta en Instagram-bild och tagga sig med oss. Och den som har roligast eller bäst bild vinner en skärm också. Ja. Efter Dreamhack är över. Precis. Så raida inte Statoil och ta en jävla selfie. För då vinner ni inte. Nej, precis. Det är faktiskt så. Mer som händer att tillsammans med Inferno Online så bygger vi upp en liten spelhörna. Där jag tror Kenneth inte drar ihop en litet CS-lag kanske. Mm. Jag försöker i alla fall. Ja. Det är många som inte kommer dit men vi ska hitta några att spela. Det slutar med att jag och André bildar ett CS-lag med dig. CS Pros. Ja, du får hålla upp det laget lite tror jag. Men jag kan ju spela också. Ja, och Cobben kan spela också. Jag har ju typ spelat CS 5 minuter i mitt liv. Ja, precis. Ja, men då har ju du rutin där. Jag kan sitta med sig en handkontroll. Ja, ja. Handkontroll, it's the shit. Någonting mer som är väldigt stort som händer på Dreamhack är ju Case Mod-tävlingen som Frida ska vara med och vara jury åt. Yes. Och det kommer vara 2 olika klasser, eller hur? En öppen klass. Precis, det är open class och sen är det master class. Ja, och open class kan man bara komma dit med en burk. Precis, så om man är på plats på Dreamhack då kan man komma dit med sin dator och sen ställa upp i tävlingen. Kanon. Mm. Och masterclass då måste man vara föranmäld. Precis, ja. Det är bara föranmälningar där. Och vi kommer även ha modsystem i... Yes, det kommer vara datorer som står uppställda i monter där man vill komma och kolla och bli inspirerad av modding eller bara ställa frågor eller någonting. Mm. Nice.
kommer bli sweet. Ja. Yes. Och någonting mer som Frida rådde med, det är de här svekshotsen. Yes. De är ytterst alkoholfria, men de är jävligt ridiga. Mm. Vi har haft lite betatester här på kontoret. Ja. Kunde varit lite starkare, tycker jag. Mycket ingefära. Men som Jakob är immun mot ingefära så händer ingenting där. Så det kommer bjudas på i alla fall. Det är ett bra sätt att vakna upp på morgonen. Ja, mm. Och förutom de här aktiviteterna så kommer ju hela redaktionen finnas på plats också i Monten. Så om ni bara vill komma fram och snacka lite om hårdvara eller vad som helst egentligen. Det är bara rycka oss. Vi står där. Hänger. Man kan ta dit sin dator och få en klisterlapp med svek på. Ja, precis. Och lite gnuggisar till armarna. Ja. Jag tror det kallas gnuggisar, jag vet inte. Jag är inte down med kidsen. Jag tror det kallas gnuggisar låter bra, tycker jag. Ja, i alla fall. Jag tycker det. Och tar ni med en fin spritpenna kan vi signera någonting också. Mm. Om ni vill det. Om det är inne fortfarande. Jag vet inte. Nej. Vi kan ta en Snapchat-bild och skicka det. Vad vet jag. Ja. Och de berömda sveklockspinsen kommer tillbaka. Jo, ja, till precis. Dreamers. Typ 14 000 eller vad fan är. Ja, vi har beställt, tror jag, 2 000. Ja, sådana kommer ni kunna plocka upp också. Mm. Mycket trevligt, mycket trevligt. Ja, det är alltså från lördag till måndag är det Dreamhack i Jönköping. Mm. Så om ni har tid, åk dit. Bor ni i Jönköping, gå dit för fan. Det är klart ni ska gå dit. Mm. Och annars kommer det finnas mycket som streamas också på sajten. Alla de här panelerna och frågestunderna kommer streamas då direkt från scenen. Mm. Så det går att ställa frågor i chatten eller i forumet där också. Och det kommer dyka upp lite bilder här och där. Ja, mm. Precis. Mm. Det är också viktigt att belysa att alla som inte kan komma kan då delta med svekklockers på Dreamhack. Ja, precis. Det ska inte bara vara någonting exklusivt för de som kan ta sig till Jönköping. För det är inte alla som kan det. Nej. Alla inte stå från ånger till Jönköping. Nej, exakt. Även om vi säger det. Ja. Ja, vi hoppas att se er där. Mm. Om inte, håll utkik på sajten så kan ni delta i aktiviteterna som händer då. Mm. Ja, vi ses på lördag. Det gör vi. Ses där. Ciao. Ciao.